Lektion 1. Räkna rumsavgifter. Anna, innan vi åker, låt oss se till att alla rumsavgifter är avgjorda. Det är en bra idé, John. Vi vill inte ha några överraskningar senare. Absolut. Det är alltid bättre att ta hand om dessa saker i förväg. Jag håller med. Det är ett ansvarsfullt tillvägagångssätt för att säkerställa en smidig utcheckningsprocess. Dessutom ger det oss sinnesfrid att veta att allt tas om hand. Definitivt. Det är en sak mindre att oroa sig för när vi är på väg. Dessutom kan vi undvika missförstånd eller tvister senare. Det är sant. Det är bättre att ta itu med eventuella problem direkt. Och det är en bra praxis att lösa alla utestående räkningar snabbt. Absolut. Det visar respekt för anläggningen och dess tjänster. Och det är ett gott exempel för andra också. Det är viktigt att vara ansvarsfulla resenärer. Så, låt oss gå och lösa rumsavgifterna nu. Lektion 2. Resedokument ordnade. Anna, vi måste se till att vi har alla nödvändiga resedokument ordnade. Du har rätt, John. Det är viktigt att ha allt i ordning innan vi åker. Vi bör kontrollera om våra pass är giltiga och inte har gått ut. Absolut. Vi kan inte resa utan giltiga pass. Och vi bör också se till att vi har alla nödvändiga visum eller tillstånd. Ja, det är viktigt att kontrollera inträdeskraven för vår destination. Vi bör inte förbise några reserestriktioner eller särskilda regler. Det stämmer. Vi måste vara medvetna om all specifik dokumentation som behövs. Och vi bör också förvara kopior av våra viktiga dokument på ett säkert ställe. Bra poäng, John. Det är alltid klokt att ha säkerhetskopior. Vi bör också kontrollera om vi behöver vaccinationer eller läkarintyg. Ja, vår hälsa och säkerhet bör prioriteras. Så låt oss 3. dubbelkolla och se Besöka till att alla våra nationalparker. resedokument är i ordning. Vad sägs om dig, Anna? Har du besökt någon nationalpark? Ja, John. Jag har haft möjlighet att besöka några nationalparker och de var fantastiska. Det låter trovärdigt. Anna, jag har alltid velat besöka nationalparker. De erbjuder hisnande naturlig skönhet och en chans att få kontakt med naturen. Jag kan föreställa mig. Vilka nationalparker besökte du? Jag besökte Yellowstone National Park och Yosemite National Park. Ja, det är 2 ikoniska parker. Vad tyckte du mest om? I Yellowstone var de geotermiska funktionerna som Old Faithful Geyser fascinerande. Det måste ha varit en unik upplevelse. Och hur är det med Yosemite? Yosemites höga granitklippor och fantastiska vattenfall lämnade mig i vardnad. Jag kan föreställa mig storheten i dessa landskap. Gick du på vandring? Ja, jag gick på några vackra vandringar och bevittnade hisnande vyer. Låter som en oförglömlig upplevelse. Jag kommer definitivt att lägga till nationalparker på min resebucketlista.
Jag kan varmt rekommendera det, John. Naturen har så mycket att erbjuda, och nationalparker är ett bra sätt att utforska den. Jag ska se till att planera en resa snart. Tack för att du delar med dig av dina erfarenheter, Anna. Lektion 4. Hitta det du behöver. Anna, hittade du allt du behövde när vi shoppade? Ja, nästan allt. De var slut på mitt favoritmärke av skor. Det är synd. Hittade du ett alternativ? Ja, jag hittade en liknande stil från ett annat märke. Det är bra att höra. Ibland måste vi vara flexibla i våra val. Absolut. Det är viktigt att anpassa sig och hitta lämpliga alternativ. Lyckades du hitta alla andra objekt på din lista? Lyckligtvis fanns allt annat tillgängligt. Det är jättebra. Det kan vara frustrerande när saker är slut i lager. Ja, men det är alltid en bra idé att ha en reservplan eller alternativa alternativ i åtanke. Definitivt. Det hjälper till att vara förberedd och öppen för olika möjligheter. Och ibland upptäcker vi nya produkter som vi i slutändan gillar ännu mer. Det är sant. Det är alltid värt att utforska olika alternativ. Så trots skorna är jag nöjd med vad jag hittade. Lektion 5. Vegetariska alternativ. Väl, ja, det gör de. De har en mängd vegetariska. Ursäkta mig, John, men jag kunde inte låta bli att höra ditt samtal. Åh, jag är ledsen. Sa jag något fel? Nej, inte alls. Jag ville bara nämna att många platser erbjuder en mängd olika vegetariska alternativ. Det är sant. Det är viktigt att tillgodose olika kostpreferenser. Absolut. Vegetarianism blir allt populärare. Och det är fantastiskt att se restauranger och kaféer erkänna och tillgodose detta. Ja, det visar inkludering och omtanke för alla kunder. Jag håller helt med. Det är viktigt att ha olika alternativ tillgängliga. Och det är inte bara för vegetarianer. Många tycker om vegetariska rätter som ett hälsosammare val. Det är en bra poäng. Vegetariska måltider kan vara näringsrika och läckra. Så det är trevligt att veta att det finns vegetariska alternativ tillgängliga när du äter ute. Definitivt. Det gör det lättare för alla att hitta något de kan enjo. Lektion 6. Sträva efter en magisterexamen. Jag har bestämt mig för att ta en magisterexamen. Det är jättebra. Vilket område är du intresserad av? Jag strävar efter att bedriva forskning och bidra till fältets förståelse av kognition. Det låter fascinerande. Har du valt ett specifikt fokusområde? Ja, jag är särskilt intresserad av att studera effekterna av uppmärksamhet på minnet. Det är ett utmanande ämne. Hur planerar du att närma dig din forskning? Jag kommer att genomföra experiment och analysera data för att avslöja nya insikter. Det låter som en rigorös process.
Är du upphetsad över det? Absolut. Jag är angelägen om att ge ett meningsfullt bidrag till fältet. Jag är säker på att du kommer att göra ett bra jobb. Lycka till med dina studier. Tack. Jag uppskattar ditt stöd och uppmuntran. Du är välkommen. Jag ser fram emot att höra om dina forskningsresultat. Jag kommer se till att hålla dig uppdaterad. Tack igen, Anna. Lektion 7. Utvärdera ett beslut. Jag har granskat förslaget och totalt sett verkar det rättvist. Det är bra att höra. Har du några bekymmer? Ja, jag har några problem som jag skulle vilja diskutera. Naturligtvis. Låt oss gå över dem. Vad är du specifikt orolig för? Jag är orolig för tidslinjen och om den är realistisk. Det är en giltig oro. Har du tagit upp den här frågan med laget? Inte än, men jag planerar att ta upp det under vårt nästa möte. Det är ett proaktivt tillvägagångssätt. Vilka andra bekymmer har du? Jag är också osäker på budgetfördelningen för vissa aspekter. Det är viktigt att klargöra dessa detaljer. Har du pratat med finansavdelningen? Inte än, men jag kontaktar dem för att få mer information. Det är ett klokt beslut. Det är viktigt att ta itu med dessa problem på förhand. Jag håller med. Det är viktigt att se till att allt hanteras ordentligt. Låt mig veta om det finns något jag kan göra för att hjälpa. Lycka till, John. Tack, Anna. Jag uppskattar ditt stöd och råd. Lektion 8. Gymrutin. Hur lång tid spenderar du på gymmet varje dag? Det varierar, men i genomsnitt spenderar jag ungefär 1,5 timme. Det är en ganska dedikerad träningsrutin. Vilka övningar gör du? Jag fokuserar på en kombination av tyngdlyftning och stretchövningar. Hur delar du din tid mellan lyft och stretching? Jag brukar spendera cirka 45 minuter på tyngdlyftning och 45 minuter på stretching. Det är ett välbalanserat tillvägagångssätt. Har du något specifikt program du följer? Ja, jag har ett anpassat program designat av en personlig tränare. Det är jättebra. Hur ser du till att du förblir motiverad? Jag sätter upp specifika mål och följer mina framsteg regelbundet. Det är en smart strategi. Har du några tips för att hålla dig konsekvent? Hitta övningar du tycker om och gör det till en vana att gå till gymmet regelbundet. Tack för att du delar med dig av dina insikter. Jag kommer att ha det i åtanke. Du är välkommen. Lycka till med din träningsresa, John. Lektion 9. Kraften i lagarbete. Lagarbete kan lösa alla sysslor. Jag kunde inte hålla med mer. Det kommer att göra saker mycket enklare. När alla bidrar kan uppgifterna slutföras mer effektivt. Absolut. Det är viktigt att arbeta tillsammans mot ett gemensamt mål. Kommunikation och samarbete är nyckeln i en TIA-miljö.
Det är sant. När alla är på samma sida går det smidigt. Det är viktigt att uppskatta och erkänna varje medlems bidrag. Definitivt. Att erkänna allas ansträngningar ökar moral och motivation. Och när utmaningar uppstår kan ett enat team hitta effektiva lösningar. Exakt. Teamwork förenar olika färdigheter och perspektiv. Jag tror att med lagarbete kan vi åstadkomma fantastiska saker. Jag delar samma tro. Tillsammans kan vi övervinna alla hinder. Lektion 10. Hantera stress. Hur hanterar du stress? Jag tycker att djup andning och meditation är till stor hjälp. Jag har hört talas om djup andning, men kan du förklara hur det fungerar? Djup andning innebär att ta långsamma, djupa andetag för att slappna av kropp och själ. Det låter enkelt men ändå effektivt. Hur ofta övar du det? Jag försöker införliva djup andning i min dagliga rutin, särskilt under stressiga stunder. Kräver det någon specifik teknik eller kan någon göra det? Vem som helst kan göra det. Hitta bara en lugn plats, sitt bekvämt och fokusera på andetaget. Vad sägs om meditation? Hur bidrar det till stresshantering? Meditation låter dig lugna ditt sinne och hitta inre fred. Det handlar om att fokusera din uppmärksamhet och vara närvarande i ögonblicket. Finns det någon speciell typ av meditation du rekommenderar? Det finns olika typer, såsom mindfulness-meditation och guidad meditation. Det är bra att utforska och hitta det som fungerar bäst för dig. Hur länge brukar du meditera? Jag brukar börja med korta sessioner på 10-15 minuter och ökar gradvis varaktigheten när jag blir bekvämare. Det är till hjälp. Jag ska ge djup andning och meditation ett försök att hantera min stress. Jag är glad att höra det. Kom ihåg att konsistens är nyckeln. Tveka inte att nå ut om du behöver någon vägledning. Tack, Anna. Jag uppskattar ditt råd och stöd. Du är välkommen, John. Ta hand om dig själv och prioritera ditt välbefinnande. Jag ska. Tack igen, Anna. Lektion 11. Lämna föremål på köksbänken. Lämna den bara på köksbänken. Snälla. Okej, jag gör det direkt. Tack, Anna. Det är bekvämt för mig att hitta dem där. Jag förstår. Jag ska se till att lämna allt på en synlig plats. Det skulle vara jättebra. Det sparar tid på att leta efter saker. Jag hjälper gärna till att göra saker enklare för dig. Jag uppskattar din omtänksamhet, Anna. Det är inga problem alls. Jag är glad att jag kan hjälpa dig. Din hjälp är alltid värdefull för mig. Tack, John. Jag är glad att jag kan vara till tjänst. Du är till stor hjälp, Anna. Jag är tacksam över att ha dig i närheten. Det är ett nöje, John. Jag är här för att stödja dig.
Lektion 12. Kontrollera viktiga detaljer. Bra poäng. Låt oss se till att kontrollera det också. Absolut. Vi bör inte bortse från några viktiga detaljer. Jag håller med. Det är viktigt att vara noggrann i vårt arbete. Dubbelkontroll säkerställer noggrannhet och undviker misstag. Det är sant. Det hjälper oss att upprätthålla höga standarder. Vi bör ta oss tid att granska allt noggrant. Håller med. Det är bättre att vara säker än ledsen. Uppmärksamhet på detaljer är avgörande för framgång. Det visar vår professionalism och engagemang. Vi bör alltid sträva efter excellens i vårt arbete. Absolut. Låt oss se till att ingenting glider genom sprickorna. Lektion 13. Försenad ankomst. Jag mår dåligt för att få dig att vänta. Det är okej. Vi blir alla försenade ibland. Jag ber om ursäkt för eventuella besvär som orsakats. Oroa dig inte för det. Dessa saker händer. Tack för förståelsen, Anna. Livet är oförutsägbart. Vi måste vara flexibla. Du har rätt. Jag uppskattar ditt tålamod. Inga problem alls. Jag är här när du är redo. Jag ska göra mitt bästa för att undvika förseningar i framtiden. Det är allt vi kan begära. Låt oss gå framåt. Tack, Anna. Jag värdesätter din förståelse. Det är ett nöje, John. Låt oss komma igång. Lektion 14. Avtala om betalningsvillkor. Vad sägs om betalningsvillkoren som fungerar för oss båda? Vi måste hitta ett ömsesidigt fördelaktigt arrangemang. Det är viktigt att ta hänsyn till båda parternas behov. Vi kan diskutera olika alternativ och hitta en mellanväg. Det låter rimligt. Låt oss ha en öppen konversation. Öppenhet är nyckeln i förhandlingarna. Håller med. Vi måste vara tydliga med förväntningarna. Vi kan nå en överenskommelse som tillfredsställer oss båda. Det är målet. Rättvisa är viktigt i affärer. Jag är övertygad om att vi kan hitta en lösning som fungerar. Tack för din vilja att hitta en gemensam grund. Det är ett nöje, John. Låt oss arbeta mot ett win-win-resultat. Lektion 15. Håll dig hydratiserad. Drick minst 8 glas om dagen. Utmärkt. Det är också viktigt att titta på Mängden vatten vi konsumerar dagligen. det stämmer. Hydrering är avgörande för vår hälsa. Att dricka tillräckligt med vatten gör att våra kroppar fungerar ordentligt. Det hjälper till med matsmältning och cirkulation också. Dessutom håller det vår hud hydratiserad och glödande. Absolut. Vatten har många fördelar. Det är viktigt att göra hydrering till en vana.
Vi borde ha en vattenflaska med oss vart vi än går. Det är en bra idé. Det är en påminnelse om att dricka regelbundet. Låt oss prioritera vår hydrering för det allmänna välbefinnandet. Håller med. Skål för god hälsa och att hålla dig hydratiserad, Anna. Skål, John. Här är att ta hand om oss själva. Lektion 16. Prioritera kandidater med relevant erfarenhet. Att anställa kandidater med relevant erfarenhet är avgörande för vårt företags framgång. Absolut, John. Det säkerställer att de nyanställda kan komma igång och bidra omedelbart. Erfarenhet gör det möjligt för kandidater att ta med värdefulla färdigheter och kunskaper till bordet. Det stämmer, John. Det minskar inlärningskurvan och ökar produktiviteten. Dessutom kan erfarna kandidater ofta hantera utmanande situationer mer effektivt. Absolut, John. De har redan mött liknande situationer och vet hur man navigerar i dem. Att prioritera kandidater med relevant erfarenhet minimerar också behovet av omfattande utbildning. Det är en giltig poäng, John. Det sparar tid och resurser för företaget. Dessutom är erfarna kandidater mer benägna att ha en bevisad meritlista för framgång. Det är sant, John. Det ger oss förtroende för deras förmåga att prestera bra i sina roller. Övergripande, att prioritera kandidater med relevant erfarenhet är ett strategiskt tillvägagångssätt för att anställa. Jag kunde inte hålla med mer, John. Det säkerställer att vi har en skicklig och kapabel arbetskraft. Absolut, Anna. Det är en investering i vårt företags långsiktiga framgång. Lektion 17. De har till och med hundkött på menyn. Jag har hört talas om denna nya restaurang som serverar exotiska rätter. De har till och med hundkött på menyn. Åh, verkligen. Det låter ganska ovanligt. Jag föredrar dock att hålla mig till mer traditionella och etiska matval. Det är förståeligt, Anna. Det finns gott om andra läckra alternativ tillgängliga. Absolut, John. Vi kan utforska olika kök som erbjuder en mängd olika smaker. Det är en bra idé, Anna. Vi kan också prova några exotiska frukter som vi inte har smakat förut. Ja, frukt kan vara ett uppfriskande och hälsosamt val. Det är ett bra sätt att tillfredsställa våra smaklökar. Absolut, Anna. Det är viktigt att ha en balanserad och varierad kost. Jag håller med, John. Det är fascinerande hur mat kan vara ett äventyr i sig. Verkligen, Anna. Att utforska olika matalternativ gör att vi kan bredda våra horisonter. Det är sant, John. Det är en möjlighet att uppleva nya kulturer genom deras kök. Absolut, Anna. Mat har ett sätt att ansluta människor och skapa minnesvärda upplevelser. Lektion 18. Jag slet av misstag en knapp på min skjorta. Ursäkta mig, Anna. Jag har ett litet problem. Jag slet av misstag en knapp på min skjorta. Åh nej, John. Det är olyckligt. Är det en knapp som lätt kan bytas ut?
Ja, det är en standardknapp. Jag tror att jag kan hitta en ersättare och sy på den igen. Det är en lättnad, John. Det är fantastiskt att det är ett mindre problem och kan åtgärdas. Absolut, Anna. Det är bara ett litet besvär som lätt kan lösas. Om du behöver hjälp med att hitta en ersättningsknapp, låt mig veta. Jag hjälper dig gärna. Tack, Anna. Jag uppskattar ditt erbjudande. Jag ska se om jag hittar en matchande knapp. Det låter som en plan, John. Jag är säker på att du kommer att kunna fixa det på nolltid. Jag ska göra mitt bästa, Anna. Det är alltid bra att ha några grundläggande sömnadskunskaper. Absolut, John. Att kunna hantera sådana mindre reparationer kan vara ganska användbart. Verkligen, Anna. Det är en praktisk färdighet att ha i olika situationer. Lektion 19. Provade du dem innan du köpte? Jag köpte av misstag ett par skor som är för snäva. Jag borde ha provat dem innan jag köpte. Det är okej, John. Det händer med de bästa av oss. Prövade du dem innan du köpte? Tyvärr gjorde jag inte det. Jag hade bråttom och insåg inte att de skulle vara för snäva. Det är alltid en bra idé att prova skor innan du köper. Det hjälper till att säkerställa rätt passform. Jag har lärt mig min läxa, Anna. Jag ska vara mer försiktig nästa gång. Det är ett klokt förhållningssätt, John. Det är viktigt att ta sig tid att prova skor och kontrollera deras komfort. Absolut, Anna. Bekväma skor är viktiga för vårt välbefinnande och fothälsa. Jag kunde inte hålla med mer, John. Det är värt att investera tid i att hitta rätt passform. Verkligen, Anna. Det är ett litet steg som kan rädda oss från obehag och potentiella problem i framtiden. Lektion 20. Har du tänkt på varaktigheten av? Jag har övervägt ett jobberbjudande, men jag är osäker på kontraktets löptid. Det är en viktig aspekt att tänka på, John. Har du tänkt på kontraktets varaktighet och hur det stämmer överens med dina långsiktiga mål? Ja, Anna. Jag väger för- och nackdelarna med att förbinda mig till en viss varaktighet. Det är viktigt att bedöma om kontraktets löptid fungerar för båda parter. Absolut, Anna. Det är viktigt att ha klarhet i förväntningarna och åtagandena. Har du diskuterat möjligheten till en flexibel kontraktstid med arbetsgivaren? Ja, Anna. Jag har inlett en konversation för att undersöka om det finns utrymme för förhandlingar. Det är ett proaktivt förhållningssätt, John. Det låter dig hitta en ömsesidigt fördelaktig lösning. Det är viktigt att överväga hur kontraktets varaktighet kan påverka dina framtida karriärmöjligheter. Absolut, John. Du vill se till att det överensstämmer med dina långsiktiga mål och ambitioner. Verkligen, Anna. Att ta sig tid att utvärdera kontraktets varaktighet är ett klokt beslut. Det är en viktig faktor som kan påverka din övergripande arbetstillfredsställelse och professionella tillväxt. Det är sant, Anna. Det är viktigt att fatta ett välgrundat beslut som fungerar bäst för dina omständigheter.
Absolut, John. Din karriärresa bör styras av tankeväckande överväganden. Jag håller med, Anna. Det handlar om att hitta rätt balans mellan kortsiktiga åtaganden och långsiktiga mål. Lektion 21. Var beredd att lämna huset. Det är alltid bra att vara förberedd. Absolut. Att vara förberedd sparar tid och stress. Håller med. Jag brukar lämna huset 7:00 på morgonen. Hur är det med dig? Jag åker ungefär samma tid, 7:30. Det är tidigt. Tycker du att det är svårt att vakna? Ibland, men jag ställer in flera larm för att se till att jag inte sover för mycket. Det är en bra strategi. Jag försöker gå och lägga mig tidigt för att få tillräckligt med sömn. Sömn är viktigt för vårt välbefinnande. Jag prioriterar det också. Det är fantastiskt att du tar hand om dig själv. Jag förbereder också mina saker kvällen innan. Det är smart. Jag lägger ut mina kläder och packar min väska i förväg. Det sparar tid på morgonen, eller hur? Definitivt. Jag kan bara ta allt och gå. Hoppas du får en smidig morgonrutin varje dag. Tack så mycket. Jag försöker göra det så effektivt som möjligt. Lektion 22. Helgplaner. Helgen närmar sig. Några planer? Inte riktigt. Jag gillar vanligtvis att slappna av och ta det lugnt. Det låter trevligt. Jag tycker också om att spendera tid hemma. Det är ett bra sätt att ladda efter en hektisk vecka. Absolut. Ibland kommer jag ikapp med mina favorit-tv-program. Det gör jag också. Det är skönt att ha lite underhållning. Jag håller med. Det är viktigt att hitta tid för fritidsaktiviteter. Definitivt. Vad sägs om dig? Har ni några planer för helgen? Inte än, men jag kan gå ut och vandra om vädret är bra. Det låter underbart. Naturen kan vara så uppfriskande. Ja, det är ett bra sätt att få kontakt med naturen. Hoppas ni får en fantastisk helg, vad ni än väljer att göra. Lektion 23. Snygga val. Jag måste köpa några nya kläder. Jag hoppas att de har några snygga. Jag är säker på att vi hittar något vi gillar. Det finns många alternativ tillgängliga. Det är sant. Det är viktigt att hitta kläder som får oss att känna oss trygga. Absolut. Att klä sig bra kan öka vår självkänsla. Jag håller med. Dessutom är det alltid trevligt att uppdatera vår garderob. Det är ett utmärkt tillfälle att prova nya stilar och trender. Jag ser fram emot att utforska olika alternativ. Vi kan också be om rekommendationer från modekunniga vänner. Det är en bra idé. Det är alltid bra att få en andra åsikt. Låt oss se till att vi njuter av shoppingupplevelsen också. Lektion 24. Uppmuntra andra.
Jag tror på att föregå med gott exempel. Samma här. Vi bör uppmuntra andra att göra detsamma. Absolut. Våra handlingar kan inspirera till positiv förändring hos andra. Det är viktigt att vara stödjande och motivera dem omkring oss. Vi kan dela med oss av våra erfarenheter och ge vägledning när det behövs. På så sätt kan vi skapa en kultur av tillväxt och framsteg. Jag håller med. Tillsammans kan vi göra skillnad. Låt oss uppmuntra andra att nå sin fulla potential. Det är ett underbart mindset att ha. Jag är glad att vi delar det. Lektion 25. Att göra en bokning. Det fungerar. Kan du boka det åt mig? Snälla. Självklart. Jag kommer att slutföra bokningen åt dig. Tack, Anna. Jag uppskattar din hjälp. Inga problem alls. Jag hjälper gärna till. Det är fantastiskt att ha någon pålitlig som du. Jag försöker mitt bästa för att vara till hjälp när jag kan. Väl, du gör ett fantastiskt jobb. Tack igen. Du är välkommen, John. Det är mitt nöje att hjälpa dig. Lektion 26. Tips för att hålla dig frisk. Hej, har du några tips för att hålla dig frisk? Absolut. Att äta en balanserad kost är viktigt. Vad mer kan jag göra? Regelbunden träning är också viktigt. Hur mycket träning ska jag få? Sikta på minst 30 minuters träning om dagen. Det låter genomförbart. Några andra tips? Se till att hålla dig hydratiserad genom att dricka tillräckligt med vatten. Bra poäng. Något annat? Få tillräckligt med sömn för att stödja din allmänna hälsa. Jag ska försöka prioritera sömn. Några fler tips? Undvik överdriven stress och hitta sätt att slappna av. Det är vettigt. Ett sista tips. Glöm inte att ta hand om ditt mentala välbefinnande också. Jag kommer att ha det i åtanke. Tack för råd. Lektion 27. Att nå målgruppen. Hur når du målgruppen? Vi använder sociala mediekampanjer. Vilka plattformar är mest effektiva? Det beror på målgruppen, men Facebook och Instagram är populära val. Hur gör vi kampanjerna framgångsrika? Genom att skapa engagerande innehåll och använda riktad annonsering. Vad sägs om att mäta kampanjens effektivitet? Vi analyserar mätvärden som räckvidd, engagemang och konverteringar. Hur kan vi förbättra kampanjerna? Genom att kontinuerligt övervaka och optimera annonserna. Finns det några andra strategier vi kan använda? Influencersamarbeten och e-postmarknadsföring kan också vara effektiva. Intressant. Några sista tips? Håll dig uppdaterad med de senaste trenderna och anpassa dina strategier därefter.
Lektion 28. Villkor för kontraktet. Vi fick villkoren i kontraktet. Vilka specifika punkter letar du efter? Jag är intresserad av betalningsvillkor och leveransschema. Har du några bekymmer om betalningsvillkoren? Jag vill försäkra mig om att betalningen sker inom 30 dagar från fakturering. Det verkar rimligt. Och hur är det med leveransschemat? Jag behöver förtydligande om den beräknade leveranstiden och eventuella påföljder för förseningar. Jag ska granska dessa punkter och återkomma till dig. Något annat? Det skulle vara bra att känna till garantivillkoren. Jag kommer att se till att inkludera det i recensionen. Några andra punkter. Vi bör också kontrollera eventuella uppsägningsklausuler och tvistlösningsförfaranden. Lektion 29. Justera ordningen. Absolut. Vi kan anpassa det efter din smak. Vad skulle du föredra? Jättebra. Jag ska gå med curry då. Noterade. Finns det en specifik nivå av kryddighet du föredrar? Medium kryddighet skulle vara perfekt för mig. Okej, medium kryddighet är det. Något annat? Kan du lägga till lite extra grönsaker till curry? Visst, vi kan lägga till en mängd olika grönsaker. Några specifika? Jag gillar paprika, morötter och broccoli. Noterade. Vi kommer att inkludera dessa grönsaker i curry. Något annat? Det är allt. Tack för att du tillgodoser mina preferenser. Lektion 30. Nya smartphones och hastighet. Har ni sett de nya smartphonesna? Ja, de ser fantastiska ut. Vad letar du efter? Jag behöver en snabbare telefon. Min nuvarande är för långsam. Jag förstår. Hastighet är definitivt viktigt. Vilken telefon skulle du rekommendera för snabb prestanda? Den senaste modellen från XYZ-märket har utmärkt hastighet och prestanda. Det låter lovande. Har den en bra kamera också? Ja, den har en högkvalitativ kamera med avancerade funktioner. Perfekt. Vad sägs om batteriets livslängd? Batteritiden är också imponerande och varar hela dagen med regelbunden användning. Det är precis vad jag behöver. Några andra anmärkningsvärda funktioner? Den har en stor lagringskapacitet och en elegant design. Låter som den perfekta telefonen för mig. Jag ska kolla in det. Lektion 31. Talförmåga. Talförmåga är en värdefull färdighet i dagens värld. Jag håller helt med. Effektiv kommunikation öppnar många dörrar. Det hjälper i personliga och professionella relationer. Absolut. God kommunikation skapar förtroende och förståelse. Det hjälper också att uttrycka idéer och tankar tydligt. Det är sant. Det säkerställer att vårt budskap förmedlas på rätt sätt. Plus,
Det ökar självförtroendet och självkänslan. Definitivt. Att tala bra gör ett positivt intryck. Det är värt att investera tid för att förbättra våra talfärdigheter. Jag håller med. Övning och lärande kan göra en betydande skillnad. Vi bör utforska möjligheter att förbättra vår kommunikation. Det är en bra idé. Workshops och kurser kan vara fördelaktiga. Vi kan också delta i samtal med olika människor. Ja, det utsätter oss för olika perspektiv och idéer. Kontinuerlig förbättring är nyckeln till att bli en effektiv talare. Lektion 32. Ö-upplevelse. Wow, det låter fantastiskt. Hur var ön? Det var hisnande. Orörda stränder och frodig grönska överallt. Fanns det några unika landmärken eller attraktioner? Ja, det fanns en fantastisk fyr på toppen av en klippa. Det måste ha erbjudit en fantastisk utsikt över omgivningen. Absolut. Vi kunde se det turkosa vattnet och avlägsna öar. Har du provat några vattenaktiviteter som snorkling eller surfning? Ja, jag snorklade och såg färgglada korallrev och fiskar. Det låter otroligt. Jag skulle gärna uppleva det. Det var verkligen oförglömligt. Naturens skönhet var som bäst. Jag är inspirerad att planera en resa till en liknande ö nu. Jag rekommenderar det starkt. Du kommer inte bli besviken. Tack för att du delar med dig av din erfarenhet. Det låter som en dröm. Lektion 33. Pensionsplanering. Vi borde ha tillräckligt med tid för att förbereda oss för pensioneringen. Jag håller med. Vi vill göra denna pension bekväm. Vi bör börja med att sätta tydliga ekonomiska mål. Det är viktigt. Det hjälper oss att hålla oss fokuserade och motiverade. Vi bör också överväga vår livsstil och önskad pensionsålder. Absolut. Det hjälper oss att uppskatta våra ekonomiska behov. Att spara och investera klokt är avgörande för en säker framtid. Ja, vi bör undersöka olika investeringsalternativ. Och det är viktigt att regelbundet granska och justera våra planer. Håller med. Omständigheterna kan förändras, så flexibilitet är nyckeln. Vi bör också ta hänsyn till hälso- och sjukvårdens behov. Definitivt. Planering av sjukvårdskostnader är viktigt. Med noggrann planering kan vi njuta av en bekymmersfri pension. Lektion 34. Portionskontroll. Jag måste hjälpa till att kontrollera mina portioner bättre. Det är ett smart drag. Portionskontroll är viktigt för hälsan. Ett annat tips är att begränsa ditt intag av kaloririka livsmedel. Absolut. De kan bidra till viktökning. Det är också bra att äta långsamt och njuta av varje bit. Ja, det gör att vår hjärna kan registrera när vi är fulla.
Att använda mindre tallrikar och skålar kan lura vårt sinne att känna sig nöjd. Det är en bra strategi. Det hjälper till att minska portionsstorlekarna. Att undvika distraktioner medan du äter kan också förhindra överätning. Definitivt. Att fokusera på måltiden hjälper oss att lyssna på vår kropp. Och det är okej att skämma bort ibland, men med måtta. Lektion 35. Hobbyer. Hallå, vad är din favorithobby? Jag tycker om att läsa. Det är ett bra sätt att koppla av och lära sig. Läsning är verkligen en underbar hobby. Jag älskar det också. Vad sägs om dig? Vad är ditt favorittidsfördriv? Jag brinner för att spela gitarr. Det är min flykt. Det är fantastiskt. Musik kan vara så terapeutiskt. Jag håller helt med. Det gör att jag kan uttrycka mig. Hobbyer är viktiga för personlig tillväxt och uppfyllelse. De ger en paus från rutinen och stimulerar kreativitet. Absolut. Hobbyer ger glädje och en känsla av prestation. Det är viktigt att få tid till aktiviteter vi älskar. Ja, de berikar våra liv och gör oss lyckligare individer. Jag kunde inte hålla med mer. Hobbyer är en värdefull skatt. Lektion 36. Restauranger i parken. Finns det några restauranger i parken? Nej, det finns inga restauranger, men det finns några picknickområden där vi kan ta med vår egen mat. Det är bra att veta. Jag antar att vi kan ha en picknick då. Ja, det kan vara en trevlig idé. Vi kan ta med smörgåsar och snacks. Låter som en plan. Jag ska se till att packa lite drinkar också. Jättebra. Det kommer att bli en härlig dag i parken. Jag håller med. Det är alltid trevligt att njuta av naturen och äta en måltid utomhus. Definitivt. Det är en uppfriskande förändring från att äta på restauranger. Jag tror det också. Dessutom kan det vara mer budgetvänligt. Absolut. Vi kan spara pengar genom att ta med egen mat. Jag ser fram emot det. Det kommer att bli en rolig och avkopplande dag. Jag kunde inte hålla med mer. Låt oss njuta av vår tid i parken. Verkligen. Det kommer att bli en underbar upplevelse. Lektion 37. Koppla av hemma. Inte idag. Jag tror nog att jag slappnar av hemma. Det låter trevligt. Ibland är det bra att ta en paus. Ja, jag känner att jag behöver lite tid att varva ner och ladda. Jag förstår. Det är viktigt att prioritera egenvård. Absolut. Det hjälper oss att bli mer produktiva på lång sikt. Du har rätt. Att ha en balans mellan arbete och avkoppling är avgörande. Verkligen. Det gör att vi kan vara mer fokuserade och effektiva. Jag kunde inte hålla med mer. Så njut av din lediga dag hemma. Tack så mycket.
Jag kommer att få ut det mesta av det och ha en produktiv dag. Det är fantastiskt att höra. Ta lite tid för dig själv och njut. Jag ska. Tack för förståelsen. Lektion 38. Få frukt till mellanmål. Det är en bra idé. Jag tror att jag förmodligen kommer att få lite frukt också, som äpplen och bananer. Det är ett hälsosamt val. Frukt är bra mellanmål. Ja, de är näringsrika och läckra samtidigt. Absolut. De ger vitaminer och energi. Jag håller med. Jag mår alltid bra efter att ha ätit frukt. Det är ett smart sätt att tillfredsställa din söta tand utan att hänga sig åt ohälsosamma mellanmål. Definitivt. Dessutom är frukt lätt att bära och äta när du är på språng. Det är sant. Du kan ha dem som ett snabbt och uppfriskande mellanmål. Jag är glad att vi är på samma sida om att välja hälsosamma alternativ. Jag också. Det är viktigt att ta hand om vårt välbefinnande. Absolut. Så låt oss ta lite frukt och njuta av våra snacks. Lektion 39. Atmosfär och överkomliga priser. Hur är stämningen på den restaurangen? Det har en mysig och inbjudande atmosfär. Det är ganska trevligt. Det är bra att veta. Jag tycker om att äta i en trevlig atmosfär. Ja, det förbättrar den övergripande middagsupplevelsen. Jag håller med. Atmosfären kan göra en måltid roligare. Definitivt. Det sätter stämningen för en fantastisk middagsupplevelse. Låter underbart. Jag ser fram emot det. Jag är dock inte säker på priserna. Det kan vara dit. Det är en giltig oro. Vi bör kontrollera menyn och priserna i förväg. Jag tror att det skulle vara klokt. Vi vill inte ha några överraskningar. Absolut. Det är också viktigt att överväga överkomliga priser. Jag är glad att du förstår. Låt oss fatta ett välgrundat beslut. Lektion 40. Sängpreferens. Okej, låt oss boka ett hotellrum. Vill du ha en enkelsäng eller dubbelsäng? En enkel säng skulle vara bra för mig. Jag behöver inte mycket utrymme. Okej, jag ska göra en anteckning av det. En enkelsäng är det. Tack så mycket. Jag uppskattar din hänsyn. Inga problem. Jag vill se till att du är bekväm. Det är väldigt omtänksamt av dig. Jag är säker på att det kommer att gå bra. Jag är glad att höra det. Vi kommer att ha ett mysigt rum för vår vistelse. Ja, det kommer att vara en bekväm plats att vila och koppla av. Absolut. En god natts sömn är viktigt under en resa. Jag kunde inte hålla med mer. Tack för att du tog hand om arrangemangen. Du är välkommen. Jag vill att allt ska gå smidigt.